Ja, idag så går en väldigt vacker Ducato 1842 iväg till en utav mina kunder. Och det som är då roligt så att säga, för min kund är att det här myntet är ju då ett underskattat årtal. 1842 års Ducato har jag värderat likadant som till exempel 1843 års Ducato i min värderingsbok. Och trots då att frekvensen på de här två årtalen skiljer sig ganska mycket då. Om man då tittar på 1842 års Ducat så har det under de sista 20 åren omsatts ungefär 10 exemplar då, eller 10 försäljningar har jag då noterat i databasen CoinArchives Pro. Och jämför man det med 1843 års Ducat så har den omsatts, eller 40 gånger, eller jag har 40 noteringar på försäljningar då. Så att det här myntet är då förekommer då ungefär en fjärdedel i förhållande till 1843, eller 43 är 4 gånger så vanlig då. Och hur kan det då komma sig att värderingspriserna är satta likadant? Ja, det beror nog till stor del på att traditionellt sett så har man inte samlat, eller de flesta har då inte samlat årtal på Ducat-serierna eftersom det är så pass dyra mynt då. Men jag kommer att göra, som jag sagt tidigare, jag kommer att göra ganska stora förändringar till nästa utgåva, alltså nästa myntårsboken då. Och jag kommer också att börja mer att differentiera då mellan årtalen då, om inte annat då för att reflektera då förekomsten i marknaden. Det kommer inte bli några dramatiska prisskillnader i första läget då, men det ska absolut ske en differentiering då. Men det är bara att gratulera köparen till det här som har köpt det för samma pris då som en 1843, och det är stort grattis till dig. Och myntet är dessutom i ett osedvanligt vackert skick. Det är en god 01 med frostad relief och djupt glänsande fält och dessutom väldigt vackert utpräglat. Som sagt, det här är sista videon som ni ser på det här myntet, åtminstone i ögonblicket då. Okej, tack ska ni ha.